Hej och välkomna till en tidbit faktiskt. Det första världskriget här strax två får det väl vara. Jag har fått en maskingubbe här. Han ska faktiskt guida oss till vinst. Gud. Fara matsoldater. Strejken har kommit. Framåt! De där pepprades ner snabbt. Oj shit, det där gick inte så bra. Det är inte bra att anfalla den här fienden med kulsprutor. Så här var det på riktigt i Fegrop. I Fegroparna var det så här på riktigt, inte tryck. Så det är, det är inte självklart att man överlever krig som det brukar vara i spel. Att man i spel att man bara dör på slutet av kriget liksom. Ah! Framåt! Mina maskingunnar. Ah! Det var en av mina som nu pepprades den här andra nu. Det är väl mest de som har tur som överlever kriget. Är det fegropande soldater? De sitter i sina lergropar och skjuter på varandra. Det är lättare att klara sig i krig när man sitter i fegropen. Det går bättre för oss. Det känns lite som att det är jämnt nu. För att ingen har ju lyckats ta varsin ingen har tagit en fegro. Där. Artillerigranaterna typ. Artillerigranaterna dödar folk. De flyger. Rupregn. Det här är tyskregnet. Hon där dog. Ingen av mina dog. Massor har dött på fält. Den är bra mot infanteris. Soldater, var beredda av sju och till brassa på med era kulsprutor. Okej. Inte med sköter, vad heter de där? Jag kommer inte ihåg vad de där som de hade. Såna här vanliga soldater när jag har. Såna vanliga skyttegravssoldater. No, granat! Granat i fegropen. Incoming! Det går ganska bra. Jag ska bara titta nu med som. Det är sånt där fel. Attack.
Ja, vi vann. Vi vann. Detta ska firas. Oj, det var över 100 som dog på fält. Nu ska vi anfalla No Man's Land i det här. Det känns lite svårt. Så vad gör vi? Vi skaffar fler granater. Officerally har vi inte än. Maskinguns har blivit populärt i landet nu. För att det är bra att sitta i fel. Groparna med en maskingun. Fort upp i fyrgroparna, tack. Tack vare granaterna. Så får fienden smaka. Ah! Aj, där dog. Framåt! Framåt, soldater! Vi får inte komma för sent. Folk dödas. Det är farligt, det. Det här är verkligen riktigt krig, alltså. En bomb. Där dog lite av mina soldater. Det är ju inte självklart att man överlever i krig. Så har det ju nästan aldrig. Eller några krig har det ju varit självklart, men inte. Det. Nej! Granat! Granater är fel. Framåt! Oj då, det där var inte så bra. Framåt! Soldater måste attackera. Soldater! Attack! Framåt! Soldater! Första raden. Vi måste. Första raden är på knä. Sikta. Skjut! Nej, där dog. De där. Fort! Ner i fegroparna! Reträtt! Ner i fegropen! Nej, en bomb. De måste alla fittor fly från kriget och tolka sig nu. Det är ju egentligen så är det ju bättre att anfalla en fiende med, som har kulsprutor och massa soldater i sin fegrop än att sitta kvar och fega i fegropen medan artillerigranater träffar marken och till sist dör ju många av dem. Granat! Upp i fegroparna! Va? Min maskingevärsgubbe dog. Jag har bara en kvar. Där dog den. Skjut också. Kriget håller på. När de kommer med fler styrkor så ska jag faktiskt
Antoambomben. Nu kommer fler styrkor. Jag ska släppa antoambomben nu. Skjut! Aj! Ah! Framåt! Mannar! Tyskar dödas. Det svider på tyskarna när de faller döda ner på marken. Folk är arga på engelsmännen för att de har dödat så många tyskar. Och många är arga på tyskar för att de har dödat så mycket engelsmän. Här sitter stackaren. Åh, sniper! Vi kanske... Åh, artilleri. Så det här... Så de där är riktig artillerigranater. Heavy motor. Vad är det? Heavy guns. Kommer de ha kanon? Kanske. Kanske kanoner. Snipers ner i fegrupperna. Och marscherar ner i fegrupperna. Oj, shit vad de där bollar. Vi tar över ni. Och så hålla linjerna. Maskin. Det är inget vidare att vara soldater. Det är fan för att stå och sitta i en sån här skyttegrav och så kommer fiender och som springer mot den och vill döda. Aj, aj, aj. Ah, framåt! Mannar, framåt! Snipen, dö inte sniper! Aj! Hoppas att den där bomben som kom... Hoppas att det blir friendly fire här. Snälla, träffa bomber! De... Aj, de träffade jag aldrig. Skit också. Åh, oh shit, vad men... Snart kan vi också skicka en sån där. Det här ska ni få för. Artilleristriker. Artillerigranater träffar marken. Åh, shit! De offrar sig. Det där hade... Det hade inte samma sak om de hade stannat. Det sker ju. Folk massakrerades. Folk har behövt offra sig den här dagen. På fält. Beta fegrupp Italien. Det finns inget som avgör det här in. Är det vänta lite? Vi kan faktiskt skjuta som där nu. Ah. Det är ju verkligen inte självklart att man överlever i krig. Och det är inte heller självklart att man dör i krig. Yeah.
Man kan ju överleva, men det är inte så många som gör det. Framåt! Oh, tur. Det kommer granater. Där sprängdes maskin i skubben. Han sa Snopking. Skjut. Artilleri strikes. Aj! Åh! De håller på att ta fegruppen här, men de surrendade ändå. Haha. What the fuck? Fienden är dödad, det är nästan inga. De gas, senapsgas. Vi uppdaterar lite, sen kan vi stänga av videon. Håll käften så ses vi i nästa video.